Jag har en fråga till. Hur kan det komma sig att Långbens brorson heter Gilbert när Långben är Stålångben, men Max när han inte är det? Jag tror Max är en helt annan person. Jag tror att Max är skapad för tv-serier som jag inte riktigt känner till. Jag tror att Max är Långbens son. Och Max, vi tar en bilsemester. Långt från alla krav som tränger på. Exploderar snart, ja det känns så. Ja, det är motorvägen, vilken grej. Den grejen passar inte mig. Här har vi en resa gjort för två. Så pass. Ja, det tror jag. Det är första gången i Disney-historien som... Nej, det är det inte. Det är också en vanlig fråga. Varför det är så mycket brorsöner och förbröder? Den kan jag också svara på. Ja, för att det inte är det. För att det är morbröder. Inte bara det, utan varför inte är föräldrar? Det är också en ganska vanlig fråga som har ett mycket enkelt svar. Det kan vi ta om en stund om du vill. Men svaret är väl sexualpuritanism? Ja, det är det inte är. Nej, men alltså, de som säger, ursäkta att jag säger det, men det är en av de dummaste teorier jag har hört hela mitt liv. Liksom, det är så uppenbart att det inte har med det att göra alls. Men vi kan bara lite snabbt, Gilbert förekommer bara i Stålångben? Nej, inte bara. Nej, okay. Inte alls bara. Han är på besök hos Långben ibland, och då är han en överintelligent ung forskare som är universitetsutbildad fast han är väldigt ung. Kan han har allting. En sån här hatt, sån här fyrkantig graduate. Han har en sån här mortarbrick eller vad den kallas. Så heter den. Som visar att man är amerikansk universitetsutbildad student och så vidare. Och det är för att ställa honom i kontrast mot Långbens enorma dumhet. Mm. Så att han är där ibland och med i vissa serier. Och sen ibland är han med när Stålångben är med, men han är inte alltid med när Stålångben är med. Och han är ibland med även utan Stålångben. Och det är en brorson. Och Max, som jag inte vet någonting om, tror jag är föreställer en son. Oj då, men vet man vem mamman är? Nej, jag har inte, för det är tv-serier. Jag har inte jobbat med några serier som har kommit från dem, så att jag har aldrig jobbat med de figurerna och jag har aldrig sett några filmer om honom, utan jag har bara ett namn som jag har hört i bakgrunden. Jag förstår. Men du hävdar alltså att det inte är på grund av Disneys 50-tals puritanism som... Det är absolut inte på grund av någonting sånt. Och det är väldigt självklart om man ger sig tid att tänka efter lite grann på hur det här har uppstått. Ankeborg har inte trillat ner från himlen som en färdig stad, utan den har vuxit upp runt figurerna och till att börja med enbart runt Kalanka. Och varifrån kommer Kalanka, eller hur använder man Kalanka? Jo, den tar vi från den här roliga filmen och så gör vi lite serie med honom. En dagstripp med 3 rutor varje dag i tidningen där han hittar på några roliga äventyr. Och så gör man det något år och så letar man efter nya idéer och så tänker man, jaha, tänk om man hade några barn som var där och busa med dem, då skulle man kunna göra en massa roliga äventyr. Men han har ju inga barn, för att man har ju redan visat varje dag att han bor i det här huset och det finns inga barn och ingen fru eller någonting. Vad gör man då? Jo, han har en släkting, någon syster eller någon kusin som skickar dit lite släktingar, alltså brorsöner eller systersöner eller liknande. Då kan man göra äventyr med dem. Jag var där. Sen när man är färdig med det så skickar man hem dem igen och så gör man nya äventyr med Kalanka tills man kommer på, är de där barnen var roliga, de tar vi in en gång till. Och det har varit likadant med alla andra figurer. De har funnits först. Musse Pigg har funnits. Han har inga barn. Vi vill göra äventyr där han har barn. Då måste han få brorsöner på besök. Och sen nästa gång behövs de inte och då är de inte där. Och det är mycket lättare att göra äventyr med figurerna när barnen inte är där hela tiden. Då kan du ibland ha ett äventyr där Kalanka är ungkar och romantiker. Och så kan du en annan gång ha ett äventyr där han är förälder. Likadant med Oppfinna Jocke som har en liten brorson, likadant med Kajsa Anka. De är med ibland och då är det mycket lättare att berätta historierna om de är brorson eller systerdöttrar. Ja. Alla bifigurer som är med i serierna, som bara är med i en enda serie, de är vanliga familjer. Om du flyttar in en familj bredvid Kalanka med, som har barn som knattarna ska busa med, då är det mamma, pappa, barn. Borgmästaren, då har han en fru, behövs ett barn, så är det ett barn. De enda som har brorsöner är de etablerade figurerna som fanns etablerade långt innan det behövdes barn i berättartekniken. Ja, jag hör allt vad du säger och jag köper det rakt av, men jag hävdar att sexualpuritanism fortfarande kan spela in. Trams. Jag tänker att jag sätter punkter. Ja. Vad kul. Jag har lite motargument, men de kan vi ta när vi har tryckt på stopp här.